Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars The Force Awakens här på kanalen med Stärstig. Här står jag nu med Captain Rex och Commander Cody från den animerade serien, Star Wars-serien, som är riktigt, riktigt bra. Så har man inte sett den så kan jag verkligen rekommendera den. Men tyvärr är det nog inte dessa två karaktärer som vi ska ha med i dagens uppdrag. Det hade varit riktigt, riktigt trevligt om de fick vara med, men jag tror inte det. Vad hade jag tänkt mig? Jo, jag hade tänkt mig någonting så mycket som... inte den. Takodana. Där. First Order Siege of Takodana. Den här tänkte jag att vi ska ta och kika på. För det känns som att det kommer vara... någonting med The First Order. Eftersom att det är deras attack mot Takodana. First Orders attack mot Takodana. The First Order kommer inte stoppa för någonting för att förhindra motståndsrörelsen från att hitta Luke Skywalker. Efter att ha fått veta att en BB-8-enhet har ledtrådar till hans gömställe så har The First Order, de var ju så nära att få tag på allting på Jakku. Hur som helst så har The First Order spioner överallt. Och en, Bazin Netal, har sett en droid och dennes kompanjoner på Takodana. Nu är det dags för en attackstyrka ledd av Kylo Ren han själv att avsluta jobbet. Får jag spela som Kylo Ren då? Jag kommer få spela som Kylo Ren. Nice. Det ser jag fram emot. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Vilken fantastisk öppningsscen det här gillar jag. Så episkt. Vad är det här? Alltså det verkar inte vara så dumt att vara en stormtrooper. Kartan är här. Vilken fest. Och så står hon och viftar med glass bakom ryggen. Ja, det är fantastiskt. Om det är så där att leva som en stormtrooper, då kan jag tänka också att wow, det där var en cool bild. Då kan jag också tänka mig att leva som en stormtrooper. Men alltså att jag får spela som Kylo, det är ju hur nice som helst. Okej, nu har jag tror att jag redan har missat saker som jag vill panga på. 2 av 5, jag måste ha missat saker. 3 av 5. Okej, jag vill gärna försöka hitta av så mycket som möjligt. Ni ska få åka på en liten bruttare. En bruttare, tjocka blängare. Smäck, 5 av 5. Okej, tack för den. Det kanske var ganska många som man skulle kunna skjuta på. Och ta. Nej men hallå. Här var det många. Okej, vi skickar en superduper granat. Okej, vad är mitt uppdrag? Är det de här som är mitt uppdrag? Är det de här som skjuter på? Jag vet inte ens vad mitt uppdrag är. Jag ser ingenting som räknar ner. Här kommer mina kompisar. Alltså jag är taggad. Taggad till 1000. Taggad till 1000. Det här ska bli så nice. Det här... visst får jag spela som Kylo Ren? Kolla här. Här kan vi panga. Och där kan jag panga. Jag gillar verkligen de här lite udda uppdragen eller vyerna. Den där inne kan skjuta på. Den kan skjuta på. Det kan skjuta på också. Nej, kanske inte. Jag vet inte. Men här har vi en liten flagga. Eller vi rättare sagt, vi hade en flagga. Den är borta nu för jag sprängde den. Det låter nästan som att jag tillhör The Dark Side. Men det gör jag faktiskt inte. Eller gör jag verkligen det? Jag vet inte. Nej, jag tycker att The Dark Side, den är lite cool. Men alla vet att Pattan är en Jedi. En Jedi-mästare, om jag får be. En Jedi-mästare, om Pattan själv väljer. Där har vi den sista. 3 av 3. Här hade den någonting. 87%. Där hade... oh, true Jedi! Precis som jag sa. Jag är en true Jedi. En Jedi-mästare. Eller, va? Jo. Vi kan alla vara överens om det. Captain Pattan
är en Jedi mästare. Snälla. Här kommer vår ärade gäst. Alltså Kylo Ren's fighter är så cool. Den är så brutalt cool. Kan ni bara sluta pladdra? Kan jag bara få börja spela som Kylo Ren? Nu ska jag tyst. Okej. Okay. Han vart sur. Han gick med armarna i kors. Det här betyder också att eftersom att jag har valt light... Nej men kolla, han har små pytteracket där. Så... Vänta, vi måste hitta en bättre lightsaber. En bättre lightsaber. Skiftnyckel. Nej, inte skiftnyckel. Vi tar bort den. Vi ska ha klubba. Alltså det är en liten, så här små klubbor på sidan. Trollstav. Nej, jag vill ha treudden. Åh, kolla! Alltså... Hur cool är inte den här? Hur cool är inte den här? Den här var ju helt fantastisk. Det jag inte behöver göra nu, det är att jag behöver inte samla mig pengar, för jag är den true Jedi. Men den här ska vi lyfta på. Så jag behöver inte fokusera på pengar överhuvudtaget, vilket faktiskt känns riktigt nice. Men jag har ju fortfarande väldigt svårt att inte fokusera på att ta pengar. För nej, det försvann den. Rackars. Okej, vi kan köra med racket en liten stund. Ja, upp med händerna. Den där ska jag inte vara vid. Vad har vi? Vi förstör den där då. Ah, titta här. Här har vi en kiska. Fast det heter kista, jag vet. Men man kan säga kiska om man vill. Men det är inte rätt. Men jag får säga det ändå. Trots att det inte är rätt. All right. Vem är superstark? Du är inte superstark. Men du kan använda kraft. Du kan använda kraften där för att förstöra den. Okej, okay, en stormtrooper ska in dit. Jag behöver ha Chewie eller någon annan stark. Vad har du? Åh, du har den där! Alltså, det ser så coolt ut när han snurrar den. Jag slår med kompis, det är lugnt. Okej, okay, vad har du då? Du har stormtrooper officer, du har en pangare. Du kan... inte kasta grejer. Vad kan du göra mer när du plockar bort dem? Ah, ja. Hur som helst. Du ska ta och charge den här. All right. Wow, vilken kraft. Du var duktig. Du var så duktig du. Men Kylo Ren, han är bättre. Hallå där. Vi måste ha flickan och droiden. Nu är det dags för ny... Åh, yxa! Åh, det är inte dumt. Okej. Okay. Kombo. Cool kombo. Cool kombo. Och så att han fick ha yxan. Det var en vinst. Det var verkligen en vinst. Det var en vinst. Kom hit. Jag säger att det var en vinst. Du och jag. Det är en vinst. Jag är en vinst. Vill du vinna? Var med mig. Kan vi ta och lyfta... Nej, jag tar stunna han bara. Smick! Okej, vänta. Vi ska stunna honom. Så. Ska vi använda den här? Nära. Nej! Okej. Okej. Jag bara avverkar de här. Så, nu har vi stunnat dig. Och så ska vi ta... Nu flyttar du dig. Nej. Stunna. Så, och så ska vi gå nära. Och så tar vi den här. Jaha, jag trodde jag skulle få se något coolare. Där uppe har jag en... Ett minikit. Taggad. En till kiska. Vad har vi där? Bara pengar. Är det verkligen bara pengar i de här? Han får kämpa ganska hårt för de här slantarna. Som jag egentligen inte behöver. Men alltså det är så många. När det kommer så här mycket pengar. Då kan man liksom inte ta det. Det är svårt. Kan du hoppa upp här? Det kan du göra. Så, då tar vi den. Kan vi hälsa på våra kompisar? Kan du... Nej, du kan inte kasta, men du kan skydda dig. Du kan... Håller man inne attackknappen, då skyddar han sig själv. Här ska jag vara... Ah, jag ska vara Kylo.
Och så tar vi och åker hela vägen runt. Och så hittar vi ett till minikit. Jag kan hitta massor med minikits här. Så sjukt nice. Vad ska jag göra? Jag missade vad han skulle göra. Har vi någonting kul här? Ja, titta, en till kiska. Det låter som att han är lite ont i magen när han använder sin force. Jag har ingen snackbar, men jag har min dark force. Hallå där. Vänta, de gula hjälmar såg nästan ut som minioner. Nej, men två troopers där uppe. De är så rädda. Okej, okay, kan jag få... Kan jag få ladda upp min specialare? Jag vill ladda upp min specialare. Jag vill ladda upp min specialare. Jag måste ta och rädda dem. Aha. Jag behöver... Jag är med. Någon av de här två kan kontrollera... Officer, det måste vara officern som kan kontrollera de här troopers. Vad har jag byggt här? Det här är något för Kylo. Vad är det för någonting? En... blir det en... en kanon? Okej, okay, då har jag alltså fixat några kompisar. Vilket i och för sig är bra. Ska du... Nej, kan... Jag borde kunna... Nej, där. Nej, jag kan inte skjuta. Du får ta och smasha in här. Liksom gör lite så Hulk smash. Fullständigt olika universum, men... Ah, det var så man skulle göra. Han var ganska stor, den där rackaren. Okej. Okay. Försöker han ta åt sig äran här. Det är väl du som kan kommanda de här? Det gör du. Det är bra. Nu får ni hjälpa till här. Allihopa. Kom igen. Vi fixar det här. Nej. Har vi fast vi har ju i och för sig inte förstört den här statyn. Vänta. Vänta. Jag kan visst förstöra den här statyn. Ska vi lyfta på huvudet? Pop. Den var... Va? Ett minikit som gömde sig i huvudet. What? Skämtade med mig? Vad roligt. Men jag satt fortfarande tillbaka i huvudet. Det var ju snällt. 6 av 10 redan. Jag har ju hittat massor med minikits. Det är ju helt fantastiskt. Vad har vi här då? Åh, den där såg ju nästan ut som att jag skulle ha kunnat flyga med den. Vad är det för någonting? Jag vet inte. Det kanske är en trasig del till det här rymdskeppet som vi har här. Jag ska ha mina buddies och de ska hjälpa mig putta den. Men... Finns det... Nej, jag får nog gå och hämta dem. Nej, jag hade ju där. En officer. Grabbar! Följ med mig nu. Du och du. Följ med. Aj, aj. Kapten. Fast du är ingen kapten. Nu puttar vi här. Alla puttar. Okej, förutom du som står och tittar på. Titta där. Den här borde Kylo kunna göra någonting med. Nej, det är nog du som ska göra någonting här, eller? Ska jag måste hämta... Va? Allihopa? Skämtar du med mig? En grupp karaktärer kan försöra guld i legoklossar. Det var jättekonstigt. Ska jag måste hämta dem igen då? Alltså, snacka om att de är lata. Fast i och för sig, de har ju fått ett uppdrag, sen går de tillbaka. Så att det är som, de gör ju inte fel. Men vad konstigt. Så att alla ska använda sin blaster på den här. Hörru, hur använder jag... Ah! Nu skjuter allihopa. Vad smart! Jag är nästan imponerad. Där har vi Rey. Det är henne vi jagar givetvis.
Jag är faktiskt lite imponerad. Det var smart tänkt. Använder man flera blasters. Så hör du, det här ska du fixa. Använder man flera blasters, då får man tillräckligt mycket värmeutväxling så att man kan smälta med guldklossarna. Aha. Jag ska skicka upp dig. Vilken spacad grej. Whoops. Ursäkta. Hörru. Ska jag måste göra om det där? Så. Kan du hålla den där nu då? Tydligen inte riktigt. Nej. Han är lite CSO den här Kylo. Kom igen. Smäck. Wow. Det funkade. Är du glad nu? Att jag var duktig. Har jag visat mig värdig? Här ska vi ha en Kylo. Vart har vi Kylo? Där har vi Kylo. Vad plockar du fram för lightsaber nu då? Golfklubba. Okej, okay, vi får köra på den. Kanske inte riktigt min favorit. Men det funkar. Jag ska ta henne på egen hand så vänta här. Okej, okay, vad ska jag göra? Hon var inte jätte... Okej, okay, B. Hoppa bort. Pang, pang, pang. Och X. Ha! Jag kommer närmare. Du kan inte fly. Eller du kan fly, men jag kommer ta dig ändå. Ja. Kolla. Det var så lite... Hennes ansiktsuttryck var lite... Jag var lite rädd. Lite konfunderad. Ah, här var jag. Nu är jag nära. Nu är jag så nära. Du har sett den. Du har sett kartan. Det här har vi sett en gång förut. Förutom det där. Eller har vi sett det när han knockar henne med en stekpanna? Varför har han en stekpanna för? Varför har Kylo en stekpanna? Var det någon som sprang? Kolla! De har senap. De har sombreros. De har... Jag får en liten känsla av att de här stormtrooperserna... Det finns en anledning till att de siktar så dåligt. De är ju urusla på att göra sitt jobb. Det här betyder att det här uppdraget redan är slut. Det gick jättefort. Det gick fantastiskt fort. Men jag fick ganska bra med pengar ändå. True Jedi. Det är inte dumt. Och vad fick vi mer? Minikits, 6 stycken minikits fick jag ju. Och en Jakku Fighter. En mikro Jakku Fighter. Och vilka karaktärer kan jag då ha? Ja, en Stormtrooper Officer, FN 1044. Lapar. En tromba. Ja, kör. Vem var det där? Strong Tugs. Okej. Okay. Jag måste nästan se vad... Nu har vi faktiskt tid med det. Ursäkta, kan jag få komma fram? Kan jag få komma förbi och komma fram? Jag behöver se vad... Bara jag inte behöver köpa de karaktärerna. Jag har fortfarande kvar Cody och Rex. Kan det vara så att jag... nedrans. Jag måste köpa de här, de som såg ut som... Som vadå? De som såg ut som de här... Vänta! Attatatat! Vad var det där? Otega Assault. Har jag låst upp någonting? Varför har jag låst upp någonting? Är det för att jag har... tillräckligt många guldklossar. Det kanske är så. Jag tror att någon bana var låst och man behövde ha 60. Nu fick jag fler guldklossar. Ja, jag vet inte riktigt vart de andra karaktärerna är. De verkar vara låsta. Så det får vi helt enkelt ha någon annan gång. Men det här är en cool karaktär. Gravian Gunner. Den huvudet ser jättekonstigt ut. Och liksom stilen att den så här svajar ser också jättekonstigt ut. Men när den plockar fram sin puffra... Så är typ puffran lika stor eller till och med större än vad han själv är. Den är cool. Men någonting mer som är coolt, det är att man kan tumma upp avsnittet. För nu är det slut.
Och så kan man få kommentera också, det är också coolt. Och så kan man få prenumerera på kanalen, det är också coolt. Vad är mer coolt? Jo, givetvis Instagram. Finns länkat nedanför i videobeskrivningen. Ja, här nere. Så vi ses helt enkelt i en helt ny video. Till nästa gång, det är jag som fattar. Hejdå! Just det, jag glömde. Omkraften, var med dig.